Ja. Och då har vi Råttfällan. Ja. Har du mycket råttor och möss och grejer i byn? Det har vi faktiskt inte. Nej, och nu kommer ni ha ännu färre, för att nu ska vi nämligen göra något väldigt kul här, Gunvor. Jag har sju stycken fällor här. Ja. Och du ska få välja tre av dem. Alla fällor innehåller pengar. Mm. Ja, och det kan bli totalt 90 000 här nu om du väljer rätt fällor. Ja, och tre ska jag välja. Tre ska du välja. Vi börjar med en. Vilken tar du då? Mm. Då börjar jag med tre. Nummer tre, då tar vi det. Nu är det så här jobbigt också, för jag ska nämligen gå i fällan här nu. Ja. Det är inte... Aj, ja. Ja, det känns faktiskt rätt bra. Där har du vunnit 10 000 nu. Okej, okay, Gunvor. Ja. Då tar jag nummer två. Nummer två. Det är inte roligt att vara mus i det här programmet. Nej, jag ser det. Aj, där är den. Tian, eller 10 000 då blir det. 20 000 har vi. Men du, nu har vi en till fälla. Vilken ska vi ta då? Då ska vi se här. Jag tar sjuan, tar jag. Sjuan. Då tar jag tungan den här gången. Okej. Nej, det gör jag inte, Gunvor. Jag tar foten. Gör så. Ska se. Där har vi den. Och jag ser inte vad vi har här, men 15 000 plus 10 plus 10. 35 000, Gunvor. Men du, jag tackar så mycket för det. Vilken trevlig avslutning på pingsthelgen. Åh, vad jag älskar att du gillar oss. Och vi älskar dig. Hej då så länge. Jo, tack så mycket. Hej då.